Sista fel då. Jag ska bara presentera min vän och vapendragare som sitter bakom en viss piano här. Hon heter Pernilla Wahlgren. Nej, så är jag bara. Ja. Och själv heter jag Daniel Lindbäck. Vi brukar spela ibland tillsammans, så här tycker jag är roligt. Speciellt med kafémusik. Och jag tänkte börja med en låt som en en härlig sommardag, jag sa nästan, så att vi kör en sommarlåt här, en James Joplin. Stack i väg från ingenting, sökte mig ett mål. Det är stort där jag går och ett par gym. Hamna fram en gammal båt och i grevens tid tog oss ända ner till New Orleans. Jag tog upp ett månspel ur min tomma slitna ficka och jag blåste trött när annars är med mig. Och en vild puss blåste visslar skönt och andra klappar takt. Vi kunde snart ha låt som folk på båten skön. Vi är där ett lustigt ord som täcker ingenting. Ingenting är värt något men är fyllt. Var ihop var enkelt då när annars sjöng en blod. Var ihop var skönt och lätt för mig. Skönt och lätt för oss, Sanna och mig. Ifrån massorna i Tokyo till en varm och tropisk sol. Hela Anna och alla gömmor i min skön. Hon stod där bredvid mig då, trots allt jag gjort. Varje nation berättade mina fel. Men någonstans i någon hand ger hon nu mitt rätt. För att söka sig det hem du ville ha. Jag skulle byta varje morgon dag mot en enda dag och dag. Då jag och Anna sjöng och skrattade som barn. Var ihop var skönt och lätt för mig. Skönt och lätt för oss, Anna och mig. Tack så mycket. Ja, det är så att jag nyss, jag kommer inte ihåg när vi var så här med att Torsk och Valborg låg så nära varandra. Jag kommer ihåg en gång uppe i Norrland för en massa år sedan att det var 25 grader varmt och sol sig på en gång. Och all snö låg kvar liksom sådär. Någon speciell upplevelse. Sommar och vinter på samtidigt. Jag tänkte nämna några ord här bara om angående det. Fast en känd sångare som ni känner till som heter Elvis Presley. Han säger sagt så här till sitt band en gång. Att jag saknar kunna tillfredsställa min publik fullt ut. Och ge dem vad de egentligen vill ha.
Michael Jackson, ett antal år senare så kom ju Michael Jackson ungefär samma kändisstatus. Han hade mer än 50 konserter framför sig och han var på enorma skulder i dubbel med Marcus. Och mänskligt sett så var det en omöjlig uppgift. Han orkade kanske inte mer uppdraget fullt ut. Och jag tänkte så här, om Jesus har burit våra skulder och bördor, varför ska vi då bära på den? Och då ska vi ta en låt här som handlar om det. En låt av Michael Jackson som heter You Are Not Alone. Jag ska bara begära lite resning så här. For I am here with you. Though you fall